fan, nej. Även får ni data alltså, fy fan, då blir du game. Shit, vi. Ja, nej, det är om 20 år eller? Ja. Men jag är så jävla mycket syn på GIB som inte kan GIB. Och plus att det kommer ut typ 10 GIB på det här året som jag är syn på, som jag inte har kommit ut. Det är så mö nu alltså. Nu är Prime och köper ny data. Du ska ju köra solen på. Vadå? För det kan väl chilla här? Du är ju rumlig. Som en rumble, behöver inte köra sol. Rumble! Åh, oh, det finns kills! Ah. Ja, jag visste Manis. Det. Ja, ja. Kom upp på det, Mani. Ja. Eller. Det står den. Varför vet han? Han vet. Vad kommer den gear? De har ingen aning, vänta. De har fan ingen aning. Vill ni ha val? Ja, jag är sugen. Flash, mega lur! Panikflash, det är klassiker. Alltså. Fucking Jona. Höjer det. Höjer det? Fucking Jona. Nej, jag nog. Fast, det var kul. Var är de? Fucking John. What the fuck? Den här Johnen är inte god. Du tar 10 G. Ja, han ska köra alltså. Men kul för sand också, så är det. Oj. Idiot. Idiot. Fan, det är fight där uppe. Kan jag inte hjälpa dem tyvärr. Dör dem. Vi ska röd nu, vi ska röd. Vi ska röd. Röd? Vi ska röd. Fucking Jonange. Jonange flash by the way, bros. Med SS alltså. En jävla kraft. Då busken skiddar ju han. Oj, fick han. Du håller in Q för att uppa den, men jag ska skjuta. Står en garn till min bil. Oh, va? Och den missar skojor. Ja, okay. Fan. Ja, oh, seriously. Mitt lag sura. These junglers. These fucking junglers, mate. Är det inte det med den? Junglers on the way, asså. Det är någon sån. Åh, oh, jag är död. Swarm? Det är du inte. För Jona vet inte vad jag gör. Jag är protektora. Jag går och handlar. Jag måste ha boots. Jag går också handlar, för jag måste ha en grej. Nej, jag tror han. Nu är den här. What the fuck? Snälla då. Jag la upp det här killet så jävla enkelt och fint och de kan inte ens döda utanför det. Fuck it. Varför är det hårt? Fan händer han? Jag var alltså rakt igen. Så går han inte lite. Pussy. Pussy! Suger det. Han ska äta efter mig! Han ska äta! Hjälp! Fuck. Så, jag fick inte ens killet så Rackerbotten fick kill. What the fuck?
går blåst. Ja, vad är det? Jag vet inte vad som hände med min... Sedan gjorde ingen damage på. Jag kan inte protecta så där jag kan. Jag går inte. Jag tror att du kommer undan. Flash iväg alltså. Mitt jävla hårig. Ja. Governorten är riktigt brutal alltså. Gillar vi att se. Jaha, jag tänker gå tillbaka då. Kör. Det är min lane. Fan, jag tar blå alltså. Fuck då. Fuck det. Då är djungarna alltså. Det finns en blå vill. Det är någon i bussen. Vad var det där för jag boll? Han ska krabba. Också. Min kärn. Oh shit, han guidar mig! Vänta då. What the fuck? Oh ja. Jag vet inte. Jag vet inte vad han har gjort heller. Wait up. Han vet. Jag tror inte han hade fått Q redan. Jag skrev precis W. Hallå. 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 Kunden. Doggen. Fan vad kinamat. Jag tänker mig det. Du har ju typ 10 meter till den här kinaskosken. Ja. Fan vad gud, jag tror att det här är ganska ofta. Det är rätt nice. Jävla fit slow alltså. Ja, det var ju tre topp. Tre bort. Det är en kuk här, om man inte går på det. League of Legends. Ja. Oh, ja. Värsta. Ja, nu överlever det vad han gör. Det kommer ett gäng. Gör han då? Det har väl överlevt. Jajamän. Håll på toppen. Våra junglare istället för att köpa svar. Ja, du där var en riffa. Kom för långt ifrån. Vad styr de med? Slösa dig ut. Jag kan inte gå åt det hållet. Varför har jag inte HP för? Hallå? Du får HP när du börjar. Ja, men fan. Det där kan du inte förlora nu. Jag måste ju klina upp. Vad gör han? Klinar han inte upp där, då är det något fel just det. Han är riktigt dålig alltså. Han är riktigt dålig alltså. Herregud, vilken idiot. Jag brände ner två pers. Ett hade... Akta blicken kanske. Är han död? Du måste akta dig. Ja. Du måste dö. Jag låter han bara dö och vänta ut tid. Jag skulle ge en ledsen git, men den kom aldrig. Ledsen git. Inte en chans att Viego förlorar där. Kale kan vi inte förlora här. Hon har ulti. Hon har ulti, varför flashar hon har ulti uppe? Är det för jävla... Vi spelar med alltså, varför folk är spela med? Hur fan kan han vinna där? Ja. Den min, vi skulle ha vunnit min alltså. Ja. Jag vet inte vad Zep gjorde. Jag vet exakt vad han gjorde, han var värdelös. Det verkar omöjligt att han med någon vettig människa. Men kan han dö eller? Snälla, kan du... What the fuck? Ja, de var äldre dragon.
Ja men snälla, han övde med typ ett HP. Min Ebo dör han där. What the fuck? Vi har jagat dem med blågård. Varför blir han kör om Ghost? Nu kör vi. Jappa. Ja, det är ett gäng på toppen. Det är en fight på toppen verkar det. Det verkar. Det kan man säga. Oh nice, du var mitt vänt och hoppet. Nej, bara... nice one, nice kill ute på mig. Fuck it bro. Men jag gör. Han är där, han är där. Vad är det? Nu köper han göra blad här. Badless bara. Smälter en mat just nu. Varför jag fyllde dina med på LoL? Varför jag dör? Släpp mig för fan. Åh, människa. Träffa med sin kul. Vad ska man göra? Alltså, en jävla gnide på mig alltså. Seriously? Längst jävla... Det gillar jag. Seriously! Jag lever, du ska skrika som är här. Åh, jag kommer in i en dungeon, nice. Push the calm. Har ni sett Eternals? Vad är vår card? Push the card. Returner. Där. Marvel film. Är botlen än? Far Cry 6. Du ska pushas in. Och de får åka. Eternal. Skitbra. Kolla den om de superhjälpen. Yikes. Nej, alltså, det är gudar egentligen. De var de första på jorden. Nästa, tar vi nästa? Yikes. Nej, det är inte yikes. Fan, Marvel är bra. Yikes. Yes. Ja, vi åker ju direkt tillbaka. King Kong har ju slitit ut av alla. Okej, King Kong. Kan. Mot gudar. Ja, promise. Han är ju en fight. Ja, promise. Jag är en fight. Har vi en kommande här? Åh oh, jävlar. King Kong. King Kong pissar på en grej. Det är någon jävla gud i den här trailen Dino längre. King Kong har ju spilt i huvudet av henne. Ja. Vad stompar med. Vad fint. Ja, vad bra. Hon ska göra en King Kong. Jävla gammal. Hon är ganska gammal. Fett, sex. Ganska snygg. Ganska mycket snygg.